Hej och välkomna till nästa presentation här på Erik Penser Bank. Vi ska få lyssna på VD Stefan Persson som ska presentera Craft. Välkommen till banken och jag lämnar över ordet direkt. Stort tack! Stefan Persson heter jag, är då VD för Craft of Scandinavia AB som då är ett helägt dotterbolag till New Wave Group. Jag ska presentera New Wave tänkte jag, inte Craft idag. Ni får se lite Craft-glimtar, men det blir New Wave Group som är det största idag. Vad är vi då? Ja, men vi är ju då en tillväxtkoncern som skapar, förvärvar och utvecklar varumärken. Vi ska ha en tillväxt på den här 10-20% per år i tanken och en rörelsemarginal på 15%. Och soliditeten ska vara över 30%, det ligger någonstans idag plus 50%. Så det ser stabilt ut. Vi finns idag i 17 dotterbolag, 17 olika länder med 70 olika dotterbolag. De här lila prickarna är där vi har vår inköpsorganisation. Där Egypten nu har kommit till som vårt senaste inköpsland. Och det är för att det är tullfritt till EU och Europa. Och dessutom kortare leveranssträcka från Egypten till Europa. Tittar på 2022, vad gör vi då? Ja, 13,7 miljarder i börsvärde var det 2022, per sista december. Årlig omsättning var 8,8 miljarder, en EBIT-marginal på 17% och soliditet på 54. Så gott och väl är över de mål som vi har satt i koncernen. Nettoskuld 1,6 miljarder, ungefär 2,300 anställda. Vad är det vi gör då? Ja, ibland känns det som att vi kan vara lite otydliga. Vad är det vi gör på New Wave Group egentligen? Jo, vi jobbar inom olika då rörelsesegment. Det är företag, sport och fritid och gåvor och heminredning. Och därunder finns det då olika varumärken. Där Click är vårt största varumärke av allihopa. Och där Craft är nummer två och nummer tre är Cutter & Buck. De här säljs sen då inom profilhandeln och inom det som kallas för detaljhandel eller retail då. Så hur hänger allt det här ihop? Det är ju allsköns produkter, från pennor och kristallvaser till teamwear-produkter från Craft, handdukar, yrkeskläder, t-shirtar och annat. Jo, allt det här är någonting som vi säljer till våra kunder. Vi är en stor leverantör av en väldigt bred flora produkter. Vi har sortiment som tas fram ifrån det behov som kunden har. Det kan vara en förening, det kan vara ett företag. Det kan också vara en butik som behöver de här produkterna. Ett exempel då på hur det kan se ut. Hammarby IF har vi som klubb på Craft. Då köper de allt detta från oss. Allt ifrån produkten man har på planen, när man tränar som ungdom, när man är på väg till matchen eller för fansen, man är i duschen eller på stranden eller i vardagen, eller för vaktmästaren, eller för öl och kaffe. Allt det här kan vi erbjuda en och samma förening. Så när Nike kommer, eller Adidas, eller Puma, och ska utmana Craft och ta ett Craft-avtal, så har vi lite mer arsenal bakom än vad de har. Då måste de byta ut det här Hammarby till flera olika leverantörer. Det här är från en och samma. Det här gör att vi kan sälja de här varumärkena då i detaljhandeln och i profil. Så samma Saga Form-mugg, den vita muggen som finns på Servera. Det är samma mugg som ett företag köper och sätter sin logga på. 80% av Crafts kollektion består av produkter som lever även till nästa år och nästa år och nästa år, som också kan säljas till föreningar, till företag och till butiker. Att vara lagerförande idag mot retail är ganska ovanligt. Det har blivit en stor USP för oss på New Wave Group. Så vi säljer då detaljhandeln, 39% av omsättning, 61% sker då i profil mot företag. Och vi använder alltid en mellanhand, en profilåterförsäljare. Bara i Europa har vi 55,000 kunder, som sen i sin tur bearbetar någonstans 20 kunder var. Ja, det är 1,1 miljoner företag som vi bearbetar varje år med våra produkter. Tittar man här då, skillnaden på det här är att detaljhandeln, ja, det är ju vi konsumenter som går till butik och köper. Lite högre modegrad kanske, men där har också branschen börjat svänga nu. Ta mer carryovers, se ut lite mer som förra året, samma svarta tights som var förra året. Profilhandeln är väldigt mycket samma produkt.
Det är samma t-shirt som ligger på lager idag som ligger på lager om 3 år. Och ibland är ni nervösa för att vi har så mycket lager. Men kom ihåg då att mångt och mycket är exakt samma t-shirt och hood och glas och handduk och penna som kommer användas om 3 år. 47% företag, 43% sportfritid, 10% gåvor och heminredning. Det är så det ser ut i rörelsesegmenten då. Flexibiliteten. Vi är en decentraliserad organisation. Jobba hos Torsten Jansson är fantastiskt roligt. Han ger jättemycket ansvar. Han ger ansvaret ner till varje individ, till varje bolag, till varje vd. Att driva sin låda på bästa möjliga sätt. Vi tror på ett lokalt engagemang. Vi har lokala människor som bor i Finland, som pratar finska och svenska, som kan den lokala kulturen, men lokalt till och med lager. Vi tror inte att drifta allting från ett huvudkontor i Sverige över hela Europa, utan vi har kontor och personal som kan språk och kultur där vi ska finnas. Sen har man samverkan med inköp, lager, logistik, design och marketing. Och så går vi med det här till profil- och detaljhandeln. Och som sagt, finns det de här länderna som jag nämnde förut och gör våran sourcing med egna inköpskontor. Aktiviteter i fokus som har varit det senaste. Vi förvärvade BTC. Det här är alltså Englands tredje största grossist inom profil. UK för oss var en liten sån här vit liten fläck på kartan. Nu finns vi här, omsätter ungefär 55 miljoner pund. Ett förvärv som vi gjorde där jag själv nu är ordförande och är med och petar i verksamheten framåt för att se hur det ska gå. Det här kan komma mer av den här typen av förvärv framåt. Återigen, vi tittar på förvärv varje vecka nästan. Vi förvärvade Tenson. Varumärket Tenson som jag kanske känner till. Gamla outdoor-märket från 1951. Ett svenskt varumärke som inte haft det lika lätt sista tiden. Köpte vi för 1 krona här i somras. Det var samma pengar som vi betalade för Kraft 96. Och idag står Kraft nästan 2 miljarder. Så tanken är såklart att göra samma resa med Tenson. Ta produkterna, försöka få in dem i både profil och inom retail såklart. Kraft Teamwear. Är det som på Kraft växer absolut snabbast. Det och skorna. Det här är en världsomspännande produkt som finns i nästan vartenda land runt om i världen. Det är en tillväxt 2022 bara på klubb med över 45%. Det här kommer att vara Krafts största kategori när vi går in i 2024. Det här öppnar upp varumärket Kraft för mycket fler människor i större sporter. Längdskidor. Cykel i all ära, men det är väldigt få som utövar den idrotten. Teamidrott är gigantiskt. Bara i Tyskland finns det 7 miljoner fotbollsspelare. 7 miljoner. Gigantiskt. Längdskidor i Tyskland finns det 485 stycken som är licensierade. Där har vi den stora skillnaden. Nämnde skor. Det här är också det som växer snabbast ihop med teamwear. Viktigt för oss. Otroligt potential. Den svåraste och den förmodligen största kategorin i världen inom sportindustri är skor. Här är gigantiskt. Men det är samma sizing. Det är samma sko i Asien som det är i Sydamerika, som det är i Afrika. Så är det inte på kläder. Säljer man kläder i USA och i Asien så är det 2 olika passformer. Det här är världsomspännande. Vi har öppnat upp nu över 40 nya länder på Kraft på kort tid. Tack vare skorna. Och det är spännande. Vi har vunnit flera priser och awards för att de är så bra. Och det är ju kul. På Kosta Boda och Orrefors har vi gjort samarbete ihop med Sneakers & Staff. Med ett champagneglas, en Elvis-kollektion. Och vi har även en kollektion ihop med Acne Studios. Det händer mycket. Här är vi på gång. Men vi är inte nöjda i det här segmentet. Det har jag sagt förut. 10% av vår omsättning. Men lönsamheten är inte riktigt här. Och därför kan det inte vara tal om förvärv in till det här området mer framåt förrän vi får det här igång. Tittar på New Waves utveckling. Den som var med 97 har behållit sina aktier och gjort en fin resa. 97 var intron. Här ligger vi idag och går stadigt framåt och uppåt. Q3 släpptes här veckan. Tittar på det i korthet. Så har vi en tillväxt i kvartalet Q3, dock inte så stor som vi hade velat.
Vi har sänkt en del priser, har med det när ni läser siffrorna. Vi har sänkt en del priser för att under inflationen så gick priserna väldigt mycket upp och sen har de lite backat tillbaka igen. Vi har ett något lägre resultat totalt sett, men gör fina siffror om man tittar på helheten som sådant. Tittar man på de här tre kvartalen som har varit första 9 månaderna så har vi en tillväxt från 6 miljarder upp till 6,8 ungefär och ett bättre resultat. Så vi ligger på de här 15-16 procenten i EBIT som vi då har utlovat och som vi har i våran plan. Kommentarer från Torsten om tillväxten, 5% ungefär. Kom ihåg, vissa prissänkningar på marknaden. Vi fortsätter ta marknadsandelar. Väldigt många konkurrenter har det svårt just nu. Har inte den kassan som vi har inte den balansräkning som vi har och kommer ha det tuffare framåt. Det är all time high igen på nettoomsättning. Vi har god kostnadskontroll och 16,3 i rörelsemarginal från 17,8. Och första då, 9 månaderna. Så ligger marginalen här någonstans på 15,6, ungefär i linje med föregående år. Framtid, ja, återigen, stark balansräkning. Kassaflödet var bättre som ni såg under Q3. Vi tar marknadsandelar och tittar på förvärv. Ganska så brett. Och nu är förvärvsobjekten nere på en lite mer rimlig peng. Har varit väldigt upplossat under en lång tid, tack vare låg ränta. Men också allting kring e-handel som har drivit på alltihopa och tech som har drivit på att prisbilden är ganska hög. Nu känns det att vara lite mer på en rimlig nivå. Så att det tittar vi på. Tittar på nästan förvärv varje månad så det kan dyka upp någonting. Det vet vi inte men vi tittar mycket. Så ser det här ut. Och med det så öppnar jag för frågor. Bra. Tack så mycket för en spännande presentation. Jag tänkte om vi börjar lite med eran starka tillväxt just inom framförallt då fotbollsklubbar här. Vad kan en typisk klubb ha för liksom karaktäristika och vad är det ni kollar på när ni väljer att rikta in er mot nya klubbar? Ja, men Hammarbys fall så var det ganska enkelt. Det är ju en extremt stor ungdomsverksamhet. Viktigt för oss. Där finns ju en stor intäkt. Det är inget att sticka under stolen med. Cirka 3500 ungdomar. Det är tacksamt om klubben har en väldigt lång och fin historia och mycket fans. Ju mer fans de har, ju mer merchandise kan vi sälja. Det är inte fel att man har sportslig framgång. Det hade vi nu i Hammarby med cupguld för damerna och SM-guld för damerna här bara för några veckor sedan. Medan herrarna har kanske lite då underpresterat. Det här väger man ihop då. Ihop med såklart synligheten på marknaden. Man betalar en biljett också in i branschen. Och in i fotbollsvärlden att kan vi klara av Hammarby, kan vi klara av kanske Knäckeby Hults IF och allting däremellan då. Tittar man på breddidrotten så handlar det om att titta på hur mycket omsättning har varje förening. Hur många medlemmar har man och hur trogen är de här medlemmarna att köpa produkter. Så kan man räkna ihop och se hur mycket man kan tjäna på en klubb då. Superbra, tack så mycket. Och du var ju inne lite på det där med att naturligtvis så slåss ni mot de kanske ett Adidas till exempel eller ett Nike. Ja. Men vad skulle du säga är den största konkurrensfördelen som ni har där och vad är det som gör att ni lyckas växa så här snabbt på den här marknaden? Ja, men vi har några saker. Vi är annorlunda mot Nike, Adidas och Puma och Under Armour. Vi är inte styrda från ett huvudkontor som säger att vi måste göra sig eller så på marknaden utan vi har en större flexibilitet. Vi är lokala med, som jag sa innan, vi är lokala med lokala kontor. Med lokala säljare och lokalt lager. Det ska kännas lokalt att jobba med oss. När det kommer till lagerhållning så vågar jag påstå att vi slår alla. Och det ser ni också att vi har ett större lager än vad många andra har. Det betyder att när man har en förening, om man är pappa eller mamma själv för ett barn och ska köpa en overall och den inte kommer inom 6 månader, då är det jobbigt. Där är inte vi. Så just mot team och klubbidrott så är ju lagerhållningen gigantisk. I team och klubb så är det också det att vi har dampassform och herrpassform. Och det här säger jag 2023 och det är ett underbetyg till alla andra. Det finns fortfarande varumärken som inte har dampassform på sina produkter som säljs till klubbar. Det har vi. I varenda styrelse idag sitter det minst en kvinna. Förhoppningsvis fler i föreningar. Och det är klart vi argumenterar för att varför ska inte damerna ha samma passform på kläderna som man har i vanliga fall. Det är en viktig faktor. Sen tror jag att svenskheten är unik.
Det finns inget svenskt varumärke som är i de här typen av kategorier som vi är i världen. Med den storleken som vi har, den omsättningen. Det är otroligt unikt. När vi kommer till Japan, när vi kommer till USA eller Kanada eller Argentina så blir vi väldigt exotiska. Och det ska vi jobba vidare på. Sen har vi också en fördel av att vi har en moder i botten. Med snart kanske 10 miljarder i omsättning och väldigt god finansiell status. Som gör att det här är ingen startup. Det här liksom är ett litet bolag under botten. Vi är inte jättestora jämfört med Nike. Men vi har någon bakom oss som har finansiella muskler. Mm, tack. Och om vi kollar på marginalen som du nämnde där senaste kvartalet. Bra rörelsemarginal. Men om vi backar bandet och kollar innan pandemin. Ja. Det som har hänt är att bruttomarginal har blivit mycket bättre. Mm. Är det här övergripande? Är det produktmixen som har blivit bättre? Är det prissättningen som har liksom blivit mer framgångsrik? Och vilka faktorer har samspelat liksom till den här utvecklingen? Det är en bra fråga. Det är väldigt många aspekter i det. Jag tror att vi kunde få väldigt mycket kunder under pandemin. Vi kunde leverera. Det är många som har klagat på vår lagerhållning under året. Den är för stor. Under pandemin var vi tydligen genier. Vi har haft samma lagerhållning hela tiden. Men under pandemin så var vi ett geni som hade mycket lager. Där fick vi jättemycket nya kunder. Men nya kunder kan man också få ett annat samarbete. Och så kan man höja priserna. Det har vi gjort till viss del. Större volymer ger bättre inköpspriser. Sen har ju saker och ting kommit ner i pris när man tittar på frakter från fjärran. Lägga produktion i Kina, vilket vi gör väldigt stor del av. Har också sjunkit något, få bättre bruttovinstmarginal i det. Sen är ju vi som bolag är effektivare. Så pandemin tror jag var nyttig för många bolag. Att titta sig i spegeln, vad är det vi egentligen måste ha för kostnadsmassa? Så man ser att vi har god kostnadskontroll. Vi hade ändå 2020 där vi kom ut faktiskt med ett högre EBIT än året innan och sänkte kostnadsmassan med 500 miljoner på ett år. Det säger någonting om flexibiliteten och det vi kan göra. Så det är väl en kombination av att bruttovinsten är upp i prishöjningar, mer slimmat sortiment, bättre inköpspriser och sen har vi heller inte den här fraktpåslagen. Nej. Och jag tänkte också om vi kollade lite på senaste kvartalsrapporten. På sportsidan i USA så var det ju lite belastat så. Finns det någon enskild faktor man kan lyfta fram där? Är det en slutkonsument som är lite utmanande eller är det lagernivåer som det pratas mycket om i branschen? Eller? Ja, men det är väl. Det skulle säga att jag tror att räntan påverkar oss alla. Så klart så är det. Konsumenten har kanske inte samma köpbeteende inom retail idag. Men man ska med sig att lagernivåerna hos våra retailers är ju högre. Nu har ju vi många saker som spelar in. En sak är ju det som sker utanför fönstret. Är det snö? Är det kallt? Jag sprang i morse en halvmil här och då var det ju såphalt på Stockholms gator. Så att det var ju med glädje man sprang runt och halkade för då vet vi att det kommer vi sälja mycket mer imorgon. Fortsätter det här, snöa och kallt. Du vet att Alperna så har resortsen redan öppnat. Lindballen öppnade i fredags. Jag var i Norge här veckan och alla skidbackar redan öppna. Det här är någonting som är bra tecken för detaljhandeln. Mm. För de behöver ha säsonger, ska vara säsonger. Det ska vara snö, det ska vara varmt eller varmt. Så det är ett gott tecken för att vi skulle kunna se minskade lager framåt. Mm. Tack. Och sen tänkte jag bara avslutningsvis, naturligtvis inom retail-segmentet, det är många aspekter att ta hänsyn till just nu som du nämnde, räntan där och det är liksom underliggande konsument och lagernivåer. Så vad är nyckeln för att navigera det här klimatet som vi har just nu inom retail-marknaden generellt? Vi ligger väl rätt till i det. Vi kräver ju inte alltid våra kunder på de här stora grundorden som ska läggas 8, 9, 10 månader i förväg. Våra kunder vet att vi håller lager. Om Craft har 80% av produkterna som kommer vara likadana nästa år så vet kunderna att man kan fylla på när det behövs. Jag tror att det kommer jämna ut sig mer på framtiden. Vi ser ju faktiskt att varumärken idag, så som vi eller Nike eller Puma kan vara, är oftast mer lönsamma än vad retailen är. Mm. Så jag tror att vi kanske kommer få ta lite mer ansvar framåt och det gör vi den idag. Så för oss blir det inte någonting nytt utan det kan vara nytt för många andra. Men jag tror att det kommer gynna oss i det här, att de vet att vi har. Blir det kallt nu och det behövs underställ eller längdjackor så vet våra kunder var de ska vända sig. Mm, mycket bra. Tack så mycket Stefan för att du kom hit och presenterade idag. Stort tack.